Hej, välkomna tillbaka till King's Quest 2. Jag heter Helbo och vi är mitt uppe i ett äventyr med kung Graham i det här Romancing the Stones, som den varianten heter. Vi har ju samlat på oss en flygande matta bland annat och Youth Potion. Och jag är faktiskt lite sugen på att testa använda det och se vad som händer, så jag ska inleda med att göra det. Ska vi se, när vi savat innan i lugn och ro och vi har den aktiverad. Ska vi se om vi kan dricka den själv. Curious as to whether the youth potion lives up to its name, you drink every last drop of the blue liquid. Jag tror jag kommer att bli en liten bebis. Japp. Planning to start your life over? Unfortunately, your fair maiden won't be around by the time you become interested in women again. Japp, det var väl ungefär det jag tänkte skulle hända. Kan vi använda den på hästen? This horse is only interested in eating those flowers. All right. Jag vet inte fan vad vi ska göra med hästen. This horse must... The horse doesn't belong to you, Graham. Just leave it be. Ja, okej då. Nej, det är väl dags att testa ifall vi kan flyga på mattan. Det är väl inte helt omöjligt. This would not be the best place to use the magic carpet. Nähä. Innan jag går vidare och testar något annat ska jag bara se om du har fler böcker vi eventuellt kan läsa. Vår kära bibliotekarie. You have nothing else to say at the moment. Okej. Så var din klockan också. A large grandfather clock sits against the... Nej, det är fortfarande samma tid. Ja, vi måste ju helt klart avsluta det här gem-missionet innan. Jag kan inte gå längre dit, va? There's a good chance you won't find anything of value. Nej. Ja, var använder man en flygande matta då? Det vet vi ju klart inte. Kan det vara bara för att ta mig över någonstans? Jag tänkte på, där är ju ett ställe där det är en stor ravin. Kan det vara ett ställe där vi behöver en matta för att flyga? Så att den inte kommer ta oss upp i skyn utan bara flyga oss över en liten bit kanske. Och i sedvanlig ordning ska jag spana in för kyrkan är öppen. Den är ju garanterat inte det. The door appears... Ja, jag vet. Men det är lika bra att testa saker i detta spelet, annars kommer man kanske ingen vart. Jo, ner här är nu ravinen tror jag. Ja. Är detta ett bra ställe att flyga matta på? There's not enough room to use the carpet here. Not enough room? På hela bilden eller var där jag stod vid buss? You have come upon Whoa. a quick little... Spring för helvete. Oh my god. Jag vill inte han ska skälla mina grejer nu. Låt oss se vad här för jäkeln. Men kan vi använda mattan någon annanstans här typ? Okej. Okay. You unroll the magic carpet, lay it on the ground and sit on it. The carpet begins to rise skyward. Så den gick typ att använda vad som helst? As you ascend higher, you realize that the carpet is beyond your control. It glides through the air on a seemingly predetermined course. Okej, ja, det var skönt. Vi inte behövde leta efter någon speciell plats. Ja, och vi får behålla den också så vi kan ta oss tillbaka. Det är ju alltid trevligt, ja. The plateau is a natural lofty outcropping from this mountain. Some plants grow between the rocks up here. Väldigt fint. There are a few pine and fir trees on this mountaintop. The sky is splendid during the height of the day. Är det verkligen the height of the day nu? Borde inte det vara noon? The view is incredible from up here. Below lies the land of Kolima. Stretched out before you, you can make out the coastline, most of the forest, and a dismal swampy area to the north. Ja, det är bara utsikten där vi har varit nere så att, ja, låt oss transponera oss själv, höll jag på att säga, men transportera oss själv någon annanstans. Hej, Snakey! Vill du vara min vän? A snake blocks your path to the east. It appears to be about 10 feet long and is coiled up, ready to strike.
Kan vi klappa You den? bravely approach the snake with your bare hands. Nej, men gör inte det. Jag kommer dö nu. The snake lashes out, striking with precision. Its lethal venom kills you instantly. Your history. Jag tänker inte ens skratta åt det skämtet. Har han inte typ alltid tidigare bara sagt nej, det där verkar vara en dum idé, låt oss inte göra det. När det är farliga saker. Och nu är plötsligt så dör man. As you ascend higher. Det är ju lite inkonsekvent emellanåt. Men inte allt för mycket. Tillräckligt lagom för att det ska vara kul. Så låt inte klappa snaken igen. The plateau is a natural... There's a rock up here. Fancy that! Okej. Har vi någonting vi kan charma snaken med? Kan vi fånga den? Jag ska säga här innan jag gör någonting så vi slipper flyga med mattan i alla fall. Jag vet inte om jag gjorde det precis. The snake does not care about your possessions. Okej. Då tror jag inte att jag har någonting jag kan använda i så fall väl. Jag tror nästan inte det. Jag kan väl inte bara hugga ner den, va? You could simply kill the snake, but something about its presence up here is a little strange. Okej. Men för helvete, Graham. You have just discovered the gravity of your situation. Jag kan inte gå neråt heller väl. Jag kommer också bara trilla av skulle jag tro. Ja. You have just discovered the gravity. Men vad fasiken ska jag göra då? Har jag någonting jag kan använda då? The snake. Inte nät. Örhängen verkar vara inte rimligt. Ett ljus. Kanske inte så smycken. You dangle the shimmering opal in front of the snake. It soon falls hypnotized in typical snake fashion. Ja. När jag tittade på den innan så sa den ju att jag började känna mig snurrig. The snake is presently hypnotized. Så att... That would not be a smart idea. så jag trodde han skulle säga innan. Ja, nej, det var faktiskt logik bakom det. Det gäller fan att komma ihåg varenda liten detalj här. Men nu lyckades jag göra det av en slump igen. Ja. Härligt. It's too dark. You can't see down there. Har jag inte kvar mina lysfiskar? Jag tror inte det. You reach into the cavity and feel around. What is this? You've discovered a button hidden inside the rock. You press it and wait to see what happens next. Kan det vara gemmen? Nej. Ja, anden kanske. In an instant, a man stands beside you. He appears to be somewhat of an adventurer, much like yourself. Greetings, I am King Graham of Daventry. The newcomer nods in greeting. Without a word, he respectfully appraises you. You notice about him the manner of one who has only recently learnt the meaning of heroism. From where do you hail, good sir? The man opens his mouth to answer, but then pauses to consider that question. Evidently deciding that irrelevant exposition would serve neither party, he casually gestures to the hole in the rock behind you. Might I inquire something of your identity? After a brief search of his own person, the man pulls out a scroll card and hands it to you. You unroll it, and it reads, "Having fulfilled the requirements in accordance with the statutes of the famous Adventurers Correspondence School, the bearer is a qualified would-be hero." The man also shows you a medallion. Upon it are the words, "Hero of Spielberg." You reverently return the scroll to the man. You don't say much, do you? With a sigh of resignation, the man shakes his head silently. Surely you might speak to me of your adventures. The man becomes quite enthused about the prospect of relating his most recent adventure to you. Just as he is about to speak, however, you notice something on the ground that the man must have dropped.
You retrieve the paper. It appears to be a scroll. Upon it is some writing. Disclaimer, you have just witnessed a rather shameless plug for the remake of Quest for Glory 2 Trial by Fire by the entities of AGD Interactive. Available now. As you read the writing, the words are ingrained in your mind. The scroll disappears. Det var ju faktiskt lite fyndigt, och det är de som har gjort den här remaken, AGI eller AEG, vad de heter. Jag kommer inte ihåg det, jag glömde det redan, även om det sa det precis. Jag satt för ner, vad fan ska detta vara? Jag förstod nästan att det inte hade någonting med någonting att göra. Och Spielberg i sig, som den karaktären då kanske heter, eller om det är någonting i det spelet, det låter osagt. Finns kanske anledning att ta en titt på det spelet vid något tillfälle. Jag vet faktiskt inte vad det är för något, så att... It seems to be a log. Kan vi There's plocka upp nothing den? under the log, so don't bother moving it. Okej. The button now seems to be jammed. There's nothing more that you can do with it. Ja, hur som helst var det en fyndig liten cameo av den karaktären. Och för de som kan spela spelet är det ju ännu roligare. Och för mig var det bara typ reklam. You cannot see a great deal of the cave from here. Okej, då får vi väl traska in. Jag tror man kan gå upp till skärmen här också, men låt oss kolla in grottan direkt. Skulle kunna saveat innan ifall vi dör här. Wow! Vi kör main saven. The cave is adorned with the most beautiful coverings you've ever seen. The material sparkles in the light from outside the cave. There's almost something unreal about this brilliant decor. Ja, väldigt mysigt. Så ser nästan ut som insidan av ett träd, men det är det An inte. ancient book lies open on the workbench. Though its pages are torn and faded, the cover is still a bright blood red. This long staff looks magical in nature. A number of candles and dimly lit hanging lanterns adorn this small cave. They do not aid your vision much. Fortunately, enough sunlight enters from outside the cave entrance, providing adequate illumination for you to see by. Jag undrar om det är någon som bor här som kanske har den här gemmen som vi letar efter. A number of candles and dimly... Yep. Some incredibly valuable furniture has been placed here. You wonder how it is protected against the elements, as there are no obvious means of sealing the cave. The cave is adorned... Okej. A neatly displayed scroll hangs on the wall. However, its archaic symbols and wording will forever remain a mystery to you. A collection of books are stacked side by side on a nearby shelf. Most of the titles are written in a mysterious language that you don't understand, so you suspect that they are about magic. Ja, det känns som det är någon trollkarl av något slag som bor här som eventuellt har den gemmen som vi letar efter. Jag tror inte vi hittar honom här nu. Antingen om vi kommer göra det av en slump när vi går fram och tillbaka här, eller om han befinner sig någon annanstans här uppe på berget. Eller om han kanske är förtrollad till en snake. Kan det vara så? Enchanters' staffs are very powerful objects. You dare not touch this one, for fear of the consequences you may bring upon yourself. Jag tror att han är snakad, så att säga. You flip through the book entitled Ye Old Book of Enchantments, Causes and Cures. The first half contains a list of enchantments. These do not interest you, as you have no desire to inflict inconvenience upon others. However, the Cures section does capture your curiosity. While browsing, you spy a promising paragraph. Okej, det verkar som det fortsätter här med någonting som är viktigt. Ye Old Book of Enchantment, Causes and Cures. While casting enchantments upon others may provide you with many daily hours of fun, do not ignore the danger that a miscast spell may have upon your own person. Do not ignore the danger that a miscast spell may have upon your own person. For this reason, you should prepare a simple item with which you can protect yourself against the effects of an enchantment, as well as providing a means for reversing said spell, should it be deemed necessary. Only the power of the emerald can properly dispel an enchantment, and thus the steps to create one are as follows. Firstly, heat a blue mineral and yellow vegetable. A plant is an acceptable alternative together.
until they coagulate into a greenish liquid. Stir the mixture with a white feather. Drop into this a perfectly clear crystal and recite. Heed now these words, crystal perfect. Green is thy hue, restore, correct. Guard well my form, preserve, protect. You will now have the means to safeguard yourself should your enchantments ever get out of hand. To restore that which is under the effect of an enchantment, simply allow a strong light to pass through the emerald at the subject. Then behold the restoration. Ja, jag tror som sagt vi ska göra om Snaken till en trollkarl som blir så tacksam att han ger oss en gem. Men vi har nog allt vi behöver här. Heta upp en blå mineral. Då har vi våra smycken eventuellt. Yellow vegetable, blomman. Och ja, det är ju bara de två ja. Och sen röra runt med en fjäder. Och sen i ytterligare en kristall. Så kristall, blomma, fjäderkristall. Frågan är om vi kan göra det här inne. Det verkar inte riktigt som det, men vi... Nej, den sa väl man skulle heta upp den och sånt också, så jag tror vi måste hitta någonstans vi kan göra det. Ja, okej. You have just discovered the gravity of... Jag vet inte om jag måste läsa den igen, men låt oss göra det i fall. You flip through the first... Men här, jag tror inte vi kan göra det här. You have better things to do than to try... You never did pay much attention during magic classes at Daventry High School. As a result, nothing in these books will help you. Eventuellt kanske vi inte behöver röra runt. Så vad sa vi? Blomma och... Nothing happens. Nothing happens. Nej. Vi har ingen möjlighet att hetta upp detta, va? Nothing happens. Nej. Nothing happens. Nej, okej. Ja, då kanske i kitteln hos häxan, men dit kan vi inte ta oss in. Vi har ju smashat bat-symbols-grejen. Missar jag någonting här? You approach the workbench. Det var tur jag tryckte på den också ju. Så okej. Var det någon speciell ordning? Jag tror han sa mineralen först. Så till exempel dessa. You toss the earrings into the beaker. You toss the sickly yellow flower into the beaker. Unfortunately, you cannot cast fire from your fingertips. Someone might notice if you moved them. Jag förmodar att den inte är brinnande, va? Nothing happens. You can't use that there. How to make fire. Nothing happens. Jag ska inte lägga i den där. Ja, vi kan se ifall det går att göra ens. There's no reason for you to do that. Jag har ingenting jag kan göra upp eld med, va? Kanske. Nothing. Hi. Kan vi... Nej, jag tror jag skulle behöva tända det ljuset någonstans. Har vi varit med om levande ljus någonstans så kan jag tända det. Men det tror jag nog att jag måste göra någon annanstans. Så låt mig bara läsa boken här igen om man var tvungen att heta upp det. Kan du flytta dig lite, Graham, så jag ser vad jag klickar? Tack. You flip through the book. The first... On the part follows. Firstly, heat a blue mineral and yellow vegetable. Ja. Vi måste heta upp dem helt enkelt. Så jag måste hitta någon sätt att heta upp dem på ju. Vi kan kanske ta från taket här ju. You can't use that there. Boo. Nej, okej.
You can't use that there. Vågar jag låta de grejerna vara här? Kanske. Jag kör en alternativ save. Magic. Så nej, vi får nog ut och leta efter någonstans där vi har levande ljus, så kan jag eventuellt tända mitt ljus och på det viset. Är han charmad fortfarande? A large snake is Nej, det var han inte. Den luriga jäkeln. The snake cannot see the pendant from this side of the path. Nej, då har jag nog vad jag behöver för att lösa problemet, får vi hoppas. Men, tack. Kan vi ta ner dem? Don't bother trying to move them. The scroll is Don't bother. You have Enchanter's staffs are very powerful objects. Hur You approach the workbench for... i helvete? Unfortunately, you cannot cast fire from your fingertips. When lit, this device heats the beaker and any contents that it contains. A wick leads into the base, which is made of flint stone. Okej, då kanske vi bara kan hamra på den eller något sånt, så tänds den. You strike the head of the mallet against the flint stone. It sparks, and the wick catches alight. Aha. You watch, fascinated, as the two unlikely objects melt under the heat of the magical flame. Ja, där fick jag för att jag inte tittar på den också. Bara försökt använda den. Det gäller att göra allting på ett korrekt sätt. You stir the mixture carefully with the white feather. It soon dissolves in the hot liquid. Och sen tror jag vi skulle samla detta i denna typ på något sätt. You have already added a blue mineral to the mixture. Okej. Nothing happens. Ska jag använda min orb? Nothing. Yikes, nu har någonting gått snett. Nothing happens. Fuck. You can't use that. Nej, det var inte meningen att klicka där heller. Jag var helt säker på att jag skulle samla upp det i den. Men det kan vara den som gäller då. Nothing happens. What? Nothing happens. The magic carpet is a... Och så om jag hade använt den på alla sätt. The carpet is... Är du säker på att jag inte ska använda den? You have already added a blue mineral to the mixture. Fuck, är det jag missar? You flip through the first... Firstly heat a blue mineral and yellow vegetable together until they coagulate into a greenish liquid. Stir the mixture with a white feather. Drop into this a perfectly clear crystal. Måste jag kanske ta bort kristallen från... That doesn't... från You den då? managed to dislodge the crystal that had been set within the hilt of the sword almost a millennium ago. You feel a tinge of guilt and wonder what all the past monarchs of Daventry would say if they saw you damaging ancient crown property. Ja, lite dumt. Jag gör det bara av en slump också, eller vad man ska säga. Spana in The den innan vi gör stunning något clear med den. stone used to belong to your ancient sword. Ja, nej, jag förmodar att det är den vi ska använda här i, givetvis.
Dock ska vi ta oss dit först. You approach the world. Så. Ja, det är rätt fyndigt att en sån här grej som... Alltså, de flesta spanar säkert in sitt svärd redan inledningsvis. Och då nämnde han ju någonting om att den var någon gem av något slag. Och jag sa redan då i första avsnittet att det där är nu viktigt. You drop the crystal in Och det var det and också. watch, amazed, as the green liquid slowly seeps into it. Och sen ska jag prata med den. Heed now these words. Crystal, perfect. Green is thy hue. Restore, correct. Guard well my form. Preserve, protect. You recite the words correctly, line for line, and sure enough, only a brilliant emerald remains in the glass beaker. You quickly blow the flame out so as not to overheat the emerald and cause damage to it. Känns som det var en ledtråd också att den kan bli överhettad. The beaker now picking it up gingerly. You're amazed that the emerald took virtually no time at all to cool. Det här var ju faktiskt ett riktigt bra pusselmoment. Där man fick använda gammal kunskap, lite logik mot att tända den. Och som sagt, man har förmodligen samlat på sig allt man behöver. I och med att man inte kunde gå tillbaka så har de nu safeat så att man inte kan komma hit utan att ha allt man behöver givetvis. Nej, det gillar jag riktigt ordentligt. Just att man skulle tala med det sen efteråt också. Ja, riktigt bra pussel där. Låt oss spana in den. Your crystal has become a dazzling emerald. You sense magic in its refracted light. Hello? Varför inte? It is cool and smooth with sharp edges. De har lite udda hitbox, vissa av de här. Och vad sa den nu? Skulle vi skina ett ljus genom det? Jag måste nu läsa den där texten You igen. have no remaining interest in the old book. Nej, okej. Där då får vi ju helt enkelt komma på hur vi ska göra det. Enchanter's staffs are... Se ifall vi bara kan hänga... Ska vi bara se om vi kan förresten sätta tillbaks den på vårt svärd. This object is not enchanted and therefore cannot be dispelled. Aha, okej, vi behöver inte göra något speciellt med den. Undrar om den kommer att förbrukas. Den här kristallen. Eller om vi kan använda den flera gånger. För jag hade ju eventuellt velat använda den på mer saker än ormen. As you direct the sun's light through the emerald at the snake, you behold a wondrous transformation. Pegasus. Before you now stands a magnificent winged horse. Thank you for freeing me. A horrid enchanter transformed me into that legless thing after I refused to be his steed. Okej. Ett ögonblick, jag är alldeles strax tillbaka. Ja, jag är tillbaka igen. Det luktade bränt här utav bara den, så jag skulle bara säga så att det inte var någonting i min närhet som brann, men jag upptäckte faktiskt ingenting. Men det luktar väldigt bränt, men det kommer nog utifrån, så att får hålla utkik så det inte är något här i närheten. This is a handsome white steed. It has beautiful wings with delicate feathers. Kan vi klappa dig? The horse may not want a rider on its back. That was quite a gamble, to refuse an enchanter. True, but I could not have accepted, even if I had wanted to. For I am a disciple of the cloud, and can serve no land dweller. Disciple of the cloud? What does that mean? First, tell me of what you seek up here. You take a deep breath, then explain about the door of destiny, the gems of nature, and your present quest to locate the growth gem. So, you seek the air gem? Yes, that is right. You know of it? Most certainly. But you will not be able to reach it by any means available to you
or any of your kind. I would gladly take you to it, but alas, the enchanter took and hid from me my bridle. Without it, we could search for 1,000 years and still never find the cloud spirit. Where did he hide your bridle? I do not know. Perhaps a clue may be found in that blackguard's abode behind me. Okej, så att det... Okej, jag trodde att det var den här som bodde där, men det var det givetvis inte. Kan vi gå förbi hästen? Typ. Vi kan prata med You honom need to förresten. be standing where the horse can see you. Vad den är känslig. What is this spirit you speak of? The essence of what you seek. It passes through us as we grow, all through our lives, though few are ever aware of it. You will know soon enough when I take you to it. Har han med Why oss do you här? choose to serve this cloud spirit? It is my destiny, and I must fulfill it, just as you must fulfill yours. I was not aware that I had one. All of us have a destiny. Some are predestined, others are determined by choice. I believe yours to be of the latter. You don't have anything else to say to the steed. Nej. Lite intressant också att när man tog sig med mattan upp här så trodde man att det var här man skulle hitta airgemmen. Jag gjorde det i alla fall. Och det visar sig bara vara ett steg på vägen. Man ska rida på en Pegasus hela vägen dit vi ska ta oss. Ja, det är trevligt att det blir lite mer än vad man trodde att det skulle vara. Frågan om han är tillbaka nu kanske. Men innan dess så vill jag faktiskt testa använda denne på lite olika saker. This object is not enchanted and therefore cannot be dispelled. Jag tror nog att den är enchantad. The magic carpet's enchantment is one that you do not wish to dispel. Nej, jag anar det också så att jag är glad att den inte lät mig göra det. This object is not enchanted and therefore this object this ob this ob this ob this ob this ob this ob Det är Saab. this ob Det är Saab. this ob Nej, det är väl ingenting som This är object enchantat. Nej, det känns som det eventuellt hade kunnat vara en liten bonusgrej. Jag testar på den också även om jag inte borde göra det. this object is not enchanted. Jag har gjort det på allt utom den. Jag tänker inte testa den bara... Ja, det This gör det. Okej object. då. Nej, det var ingenting att göra. Sorry about that. Är han hemma? Nej. Vad var det vi skulle leta efter nu? Jag har redan glömt. En bridle... This long staff. Enchanter's staff. You have no you have no you never did pay much. You never did. The scroll is Kan vi titta på det? a neatly displayed scroll hangs on the wall. However, its archaic symbols and wording will forever remain a mystery to you. Är de enchantade kanske? That is not enchanted. That is not enchanted. That is that is not enchanted. You run your hand over the fabrics, feeling the remarkable texture between your fingers. You have better things to do than to try out the furniture. För jag kommer knappt ihåg vad det var jag skulle göra. Jag skulle leta efter någon ledtråd här inne väl? Var det inte så? You cannot remove the engraving. It has been chiseled into the rock. You notice that some writing has been engraved into the wall. Okej. Fan, jag trodde jag hade klickat på den tidigare. You read the inscription. In row of stones that number 6, half a pair from left do pick. Quell then my spell, avoid the tricks. Okej, det här är nog de stenarna som jag har varit på ett par gånger tidigare som är vid den här grottan eller trädet eller vad det var. In row of stones that number 6, det är 6 stenar. Half and a pair from left do pick. Half and a pair.
Så 3 plus 2. Det måste vara 5:e stenen, ja. From left you pick. Quell then my spell. Avoid the tricks. The engraving on the wall Jag kunde läst här istället, ja. in row of stones that number 6, half and a pair from left do pick. Quell then my spell, avoid the tricks. Ja, det får väl helt enkelt You duga. cannot remove. Jag tror inte vi kan få mer lärdom än det, så att eventuellt kan vi be oss dit nu. Kanske. Visst ser det ut som man skulle kunna gå ut där, men han bara Wee! Så vi måste väl ställa oss här för att prata med hästen, skulle jag förmoda. You don't have anything else to say to the steed. Okej. Carpet time. Carpet DM, som vi brukar säga. Let's ride. Wee! You unroll the magic. The carpet begins to descend. Wee! Så, nu ska vi bryta tillbaka till de jäkla stenarna. Men frågan är om jag kan flytta på dem nu då. Och var hade vi dem? Den ständiga frågan. Det var upp till pumporna och så var det Svansjön där borta. Så någonting hitåt kanske. Kanske hitåt. Även om jag kan kartan hyfsat väl så glömmer jag lite grann var sakerna är exakt. Okej. Så vi ser om vi kan titta på dem ordentligt där. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okej, då ska jag ta den. You try to lift the stone, but it will not budge. Repressing the urge to burst into song, you choose instead to quietly. You have run into an... What? Okej, jag lämnar skärmen också. Jag tänkte, vad fan är det som händer? Men det känns ju som att jag var rätt på det där. Repressing the urge. Är det jag som tänker fel matematiskt då? Repressing. Repress. 6 spherical stones lie at the base of the huge rock mound. Varför sa han det när jag klickade? Okej. Så half and a pair. You have run into an evil enchanter. Ja. Fan, den triggar att jag går ut ur bilden. Eller också inte. Måste vi kanske disenchanta den förresten? You bend over and hold the emerald above the stone so that the sun's light channels through it. Aha! Incredible. The rock has transformed into a silver-studded bridle. Där ser man. You take the bridle. Ja, lite fanfarer där också. There's an empty space between these rocks, though there is nothing interesting about it. Okej då. Ja, då fick vi äntligen löst mysteriet med den stenhögen. Ja. Härligt, härligt. Och ja, det var kanske inte fullt logiskt att man skulle disenchanta det. Jag trodde man skulle säga någon spel av något slag, men fine. Det löste vi ändå, ja. Och min matematik var rätt. The leather bridle is studded with silver rivets and a silver bit. You put the bridle over your head. Nothing happens. Don't you feel silly? Verkligen. The carpet is woven of the fine... Kan vi flyga härifrån och få lite plats? Nej, det går bra. You unroll the magic... Ja, det är trevligt. Man kan flyga lite varifrån som helst. Frågan är bara om man skulle kunna ta sig till olika platser. Det hade varit intressant mekanik om man från olika ställen på kartan... As you reach down to get the carpet, it vanishes into thin air without even so much as a puff of smoke. Ja, då är vi i princip klara med det här missionet också, ja. Kan dock vara lite mer att göra
där vi ska hämta gemmen. Klicka förbi. Kom igen. You don't have any... Okej. Han vill aldrig prata med folk och säga hej, jag har gjort det här åt dig. Utan han vill bara, här, ta det. You slip the bridle over the horse's head. It whinnies its approval. Come, climb upon my back. Han låter lite verklig den här hästen. Kan vi prata med honom nu? You don't have... Nej. Så, upp på hästen. Eller Pegasusen är det väl förstås. Hold on. This will be a little accelerating. Accelerating. Han pratar nästan som... Vem är det jag tänker på The som låter så? disciple of the cloud gracefully soars high into the sky. You grip the reins tightly and hold on for dear life as he swoops and dips between the clouds. After a time, he draws near to a thick patch of luminous mist. As you pass through it, the horse sets itself down, seemingly on top of a cloud. Ska vi ha problem att gå It is på all molnen? right. You can dismount now. Believing that you have finally lost all sense of reason, you dismount and prepare for a very long drop. And find yourself standing on a cloud. How is it possible that I can stand upon thin air? Whoa. Such are not the questions you should be asking. You have come for the air gem, or the growth gem as it was once named by the ancients. It has not been termed thus without reason, for one who would have the gem as his own must prove himself grown and thus worthy of it. Meaning, no disrespect. Cloud spirit. Thank you. You must agree, Cloud Spirit, that I am a man fully grown, thus fulfilling your prerequisite. A howling wind deafens you momentarily, though you feel nothing on your skin. The cloud spirit speaks again, a little more forcefully. It is not enough that you have grown in body. That much is evident. It must be proven that you have also grown in both mind and soul. So on these shall you be tested. Tested? Those who bear the burden of king are expected to possess certain qualities. Your actions will be judged against the weight of these. It shall be seen whether you are deserving of your title. It shall be seen whether you are worthy of the growth gem. After a moment of silence, the cloud spirit intones, Behold your first test. Kommer det bli lite arkadspel här? Eller något litet pusselspel eller något liknande kanske? The mist around you clears, and you find yourself in a familiar place. This is Daventry, and furthermore, you are a child again. A slight dizziness overwhelms you for an instant. How strange, you no longer recall anything past this moment in time. It is as if this is happening again for the first time. Even stranger, you are still vaguely aware that you are undergoing a test of some kind, though for what purpose you cannot fathom. But look, it is Malvolio, your best friend. The two of you are deeply engrossed in a game of bat and ball. De är ganska skickliga måste jag säga. Wow! Upp på slottstaket. Uh-oh, that sounds like the king now. What do we do? You there. Yes? Yes? Is that how you address your liege? No, your majesty, King Edward, sir. I'm his sire. Which of you two boys threw that ball? The one that just happened to land on my head? I have asked you both a question. Silence is considered a response equal to impertinence. Okay, what to do? It is Daventry's king, Edward the Benevolent.
You have heard much of his kindness and compassion, and hope that this is reflected in his present mood. Kan jag prata med min I am kompis? presently addressing the two of you. It is not good form to Nej, okej. Okej, prata med honom då. Okej. Ja, jag kastar ju bollen, men den tog ju på hans bat, tror jag. Det här känns inte som... Är detta vad jag säger, eller är det tanken bakom det hela? What are friends for? Why any sensible person would do it under any circumstances? Absolute absolution. Partners in crime. The sacrificial lamb. Absolute absolution. Kanske? It was not us, Your Majesty. Oj. We had nothing to do with that. The king looks upon you with a disapproving gaze. It Det var would inte vad jag appear trodde det that skulle he vara. does not believe you. I do not take kindly to a youngster who willingly disseminates Huh? lies. I do not approve of lies. But it's the truth. The ball isn't really mine, and Malvolio wasn't holding that stick. Stick? Det var inte rätt svar, va? Behold your second test. Shit, måste jag få alla dessa rätt? För att You klara feel detta yourself förmodligen. growing older, more so than before the tests began. Again, dizziness overcomes you. Your memory of the previous test fades, and in its place, your mind is filled with the knowledge of everything that has since come to pass. This includes, unfortunately, the dreadful misfortunes which have plagued Daventry since the coming of the terrible three-headed dragon. To make things worse, your 17-year-old daughter has been demanded as its latest sacrifice. In return, it will not harm the rest of the population until the next demand. You would go forth to destroy the dragon yourself, but you no longer have the heart for such quests. Never have you felt so forlorn, so frail. You fear that given the choice, you would do anything to rectify the situation. Jag tror dock inte att jag vill sacrificea min dotter. För som de A sa... charming view. No wonder you come here so often. You. I will see you hanged for this intrusion. Guards! Guards! Calling them will do you no good. For even if they come, they will find their king speaking to only the air he breathes. A pox on thee! Who are you? My name, my true name, has been heard by none for an eye on a millennium. It is enough that you know me as the Father. Then say what you have come to say and be gone. You never were one for small talk. You cursed my family. As a result, that dragon is now loose upon the land and one of my children was kidnapped. Now that is not quite the truth. Do you deny your involvement? Not at all. It is just that you have omitted so much. Speak and be gone. Very well. I want your crown. You cannot believe what you have just heard. This vile creature has caused untold misery throughout your land for nearly 18 years and has now infiltrated your castle just to ask that you hand over your authority to him? Of all the outrageous... Is that what this is all about? You want to rule Daventry? What would I want with a puny little kingdom when in a few short years I will have more power than Legitimor himself? No, I want only the thing you wear atop your head. Your crown. It is an essential part of my plan. Without it, my efforts to prepare for the ascension will have been in vain. I have waited far too long to be deterred from it now. If you need it that badly, you could have just taken it. You had plenty of opportunities. Are you completely ignorant of the legends of your predecessors?
None can possess the crown of the first king unless it's given. If you think for one moment that I would... Before you speak further, consider this. In exchange for what I ask, I shall lift my curse and all that it entails from you and your blighted land. You shall have both it and your family restored in full. Minus your title, naturally. Your mind reels at these words. For almost 2 decades, a countless number of innocent people have suffered under the afflictions Daventry has had to endure. So many more people would continue to suffer indefinitely, notwithstanding the pain you feel over your own family's misfortune. With a simple statement, you could put an end to it all. Ja, det var ju det här vi läste i en bok eller någonting. Han behövde ju vara... eller egentligen behövde han bara kronan, ja. Men man var väl också tvungen att typ vara god eller göra goda gärningar och sånt, tror jag. Var det inte något sånt? You are carrying nothing. Okej. Så jag tror faktiskt jag borde kunna ge honom kronan utan problem. Your kingdom lies below. Once a marvel to all who beheld it, there is now very little to speak of. Evidence of devastation and disrepair stretches with nauseating abundance in all directions. The shrouded figure standing before you is the man responsible for all of Daventry's present troubles. Låt oss prata med honom då. Unconditional acceptance, provisional acceptance. Severing the lifeline. Pride cometh before all else. Final act of defiance. Provisional acceptance. Very well. I will give you the crown, provided that you will take care of this realm and that no further harm will come to its people. Of course. You willingly agree to give the father your crown and the title that goes with it. You wonder what Edward would say if he saw you now. You imagine he would not be pleased. That is... Of course I would do as you request, if I did not have more important matters to attend to, such as my imminent ascension. Not since the time of the ancients has the world known a ruler as powerful as the one I shall soon become. You. Vile. Devious. And that is enough out of you! Be gone! Känns inte som detta var helt rätt beslut då. Kan krävas ett par tester av detta. Your third test. Once again, you feel yourself age. You are many years older now, though still, thankfully, King of Daventry. As before, the knowledge of the previous test ebbs from your mind. This time, however, it is filled with a greater knowledge of all that has come to pass thus far. Many years have passed. Your children, once heirs to your throne, have forged their own paths in other kingdoms. Fortunately, chance has seen fit to fill the vacuum. Following the restoration of the Mask of Eternity, Daventry now has a new champion. How do you feel? I am deeply honored, sire. All right. Now, how do you really feel? Scared out of my wits, sire. You smile and feel the lines in your face stretch. You hope you'll get used to it when the true time comes. You know what they've been saying. About my decision, that is. The people question my ability to perform the duties when I have another higher obligation. I believe that I can attend to both with the utmost equity. You do not deny that this obligation may arise at any moment, perhaps taking you away from this country at a time of great need? Of course not, sire, but I shall deal with that troll, as they say, when I cross that bridge. And there is the matter of you not being of royal birth. That does not sit comfortably with some of the nobles. The qualities of truth, light, and order can shine from even the most impoverished of souls. Nobility is defined through one's actions, not one's lineage, Your Majesty. You cannot help but smirk. For a man who had once lived as a peasant, he speaks extremely well. De har hotat upp tronrummet i alla fall.
Det är lite folk också, så det verkar vara goda tider här. Jag är inte riktigt med på om detta är en alternativ verklighet. Eller bara alternativ till eventuella saker som skulle kunna... Not tonight, nighttime. Ja, det är väl inget fel för att han inte har någon... Jag menar, jag själv börjar väl som en peasant också i första spelet. Och jag har eventuellt rest upp till något som är väldigt fint. Så att, ja, låt oss göra honom till riddare. Kneel. Your sword. By virtue of your bravery, loyalty, and good conscience, I have chosen you to be my first knight. Thus you are my successor and heir to this throne. Arise, Sir Connor of Daventry. In an instant, you find yourself standing before the cloud spirit once more. You also notice that it is starting to get dark. You have demonstrated that you have not yet grasped a basic understanding of compassion, honor, and loyalty. These attributes transcend the mind and speak of the soul within you. In most souls, growth continues unabated. In you, however, it has been arrested. As a result, you have not grown as a living thing should. You are judged unworthy of the heir and growth gem. Jag undrar varför... Wow! In the last fleeting moments of your life, you wonder whether you could have made some better choices. Ja, det skulle jag absolut kunna ha gjort. Ah, shit. Hur långt tillbaka är detta? Har jag en något nyare save? Wow, fel. Nej. Ja, det var ju lite dumt att jag inte hade savat längre, men jag vet ju vad som ska göras nu i alla fall. Jag tänkte avsluta avsnittet här, men innan jag måste fundera lite på vad det var som hände där egentligen. Jag försökte komma ihåg vad han sa där. You hear footsteps approaching. Okej. Uh-oh, the enchanter has caught you in his lair. He twirls his hands and then utters some words under his breath. You feel a tingling sensation all over your body as the enchantment transforms you into whatever he desires. What an enchanting encounter. Enjoy the rest of your life as his pet. Vad en enchanting encounter. Kul. Låt oss gå ut härifrån då, så inte det behöver hända igen. Eventuellt. Han kan dyka upp här också, jag vet inte riktigt. Nej, men den här molnvarelsen eller airguard eller vad fan det var för något. Han sa ju att jag inte hade visat att jag växt inom, vad var det? Compassion, honor och loyalty. Typ något sånt, det var 3 olika grejer. Så jag förmodar att jag ska stå upp för min vän i den första. Och i den andra ska jag stå upp för min familj förmodligen. Och i den tredje gjorde nog rätt i att göra honom till riddare. Även om det kanske inte är så som jag sa precis att jag var en peasant i förra spelet. Det var jag nog inte, för jag var ju Sir Graham tror jag. Så jag var nog the first knight, även jag. I och med att jag blev kung sen också, så att... ja, väldigt mycket lore och intressant att se sådana här alternativa verkligheter / framtidsvisioner. Vi har ändå sett lite grejer som har varit från framtiden också med robotar och liknande grejer som förvisso nog har varit lite humorreferenser typ. Men det blir ändå en del av världen
Även om detta bara var ett liten glimt in i framtiden i vår egen livstid ju, så är det ju dock, det är en härlig värld vi befinner oss i. Jag gillar den väldigt mycket. Så i nästa avsnitt får jag ju gå in och göra om den här potionen, åka med hästen och allt möjligt. Jag tror jag tar mig tillbaka där innan nästa avsnitt börjar. Jag får se hur jag gör, det kanske blir förvirrande att jag inte startar här, så jag får se hur jag gör. Men till nästa gång, får ni ha det så bra, så ses vi då. Hej!